välkommen till lektion 10b. Den här lektionen gör jag i efterhand för att jag har... Alltså de här låtarna som vi har kört nu. Polska, vals, schottis, ceremonilåt och mazurka. De har ju en andra stämma också. Jag har ju bara lärt ut första och tredje stämma. Tredje stämman är den lättaste och första stämman är den näst lättaste. Men här ska du få lära dig andra stämmor till de här fem låtarna. Och om du är nybörjare så kan du hoppa över det här och gå tillbaka till det sen eventuellt. Men ja, jag tycker att alla stämmor ska ju vara med. Så att här kommer då andra stämma till de här låtarna. Den första låten, det var ju... D-dur-skalan från ljusa D till mörka D med polske stråk. Och andra stämma till den blir så här då. Samtidigt och lite sånt där. Så det här är mer som en lärarhandledning. Jag använde det här då när eleverna kunde första stämman riktigt bra. Då spelade jag första stämman med dem ett par varv och så bytte jag till andra stämma. Och då blev de jätteglada när de lyckades spela första stämman själva. Okej, låt nummer två, det var ju den här valsen. Tillräckligt lätta så att eleven skulle kunna vara med från första lektionen. Det är därför jag har gjort de här väldigt lätta tredje stämmorna. Och även så att det skulle vara lätt för en gitarrelev eller en baselev. Och det påverkar ju då andra stämmorna lite grann. Okej, tredje låten, det var nu har vi spelat på polska vals. Det var schottis, så. Den där hoppistuts-låten. Andra stämma till den.
stämman lägga sig över melodin. Ja, det var den. Och sen var det en ceremonilåt. Påminna både mig och dig om hur första stämman gick. Andra stämman till den här då, som börjar med en så, då börjar andra stämman så här då. Mazurkan. Nu har du andra stämma till alla fem låtar.
Nu ska jag göra ett försök. Jag spelar ju in de här låtarna då för länge sedan. Troligen på kassettband. Jo, det måste ha varit kassettband. Sen fick jag hjälp av ungdomar på musikskolan att ta in det i en dator och få ut det på CD och sådär. Så jag har en CD-skiva som jag hittar efter mycket letande, men jag vet inte om det funkar. Men vi gör ett försök, då måste jag gå ur bilden en stund. Men så tar jag och kör tillsammans med, stå still, tillsammans med den CD:n. Och då tänker jag att då spelar jag första stämma ett varv och så andra stämma ett varv. Önskar mig lycka till med tekniska avdelningen här. Thank you.
Nu kommer ceremonilåten då. Låt nummer 4 är en ceremonilåt, vad man kallar den. Och en ceremonilåt, det är, man kan säga att det är ett samlingsnamn för den typen av låtar som man spelar på kalas, på bröllop, vid högtidliga tillfällen. Och sådär. Den går i 4/4 takt, men den börjar med en upptakt. Så jag räknar till 3 och sen startar det på 4. 1, 2. Thank you.
lyckades jag få den inspelningen, alltså från kassettband, dubbel kassettband, in i en dator på skolan och ut på en CD. Och jag fick den att fungera på min gamla CD-spelare som står en bra bit ifrån mig. Jag orkar inte flytta den närmare. Jag hoppas att det här har funkat. Det här är alltså då andra stämmor till de fem första liksom, ja, riktiga folkmusiklåtar. Riktiga och riktiga, de är påhittade av mig. Jag kallar dem inte ens för kompositioner, jag kallar det för konstruktioner. Jag har konstruerat fem stycken melodier som rör sig på olika sätt i D-dur-skalan. Det är liksom hemligheten. Men lycka till med ditt fiolspel. Och som sagt, det här kan vara överkurs. Då är det bara att gå vidare. Det här är alltså lektion 10b. Men fortsätt. Traggla vidare. Till slut så blir det bra. Vi ses när vi råkas. Hej då!